Hej allihop och välkomna till en Community Game Night på powergaming.se. Peter Wallsten. Hej. Hej. Kina-puffen. Kina-puffen på Powergamer. Vi ska spela F1. Yes. Det kommer antagligen gå lite dåligt för att jag har lite fördröjning på mitt motorljud. För att vi har kopplat, vad säger man, fulhackat, nej. Fulkopplat. Vi har fulkopplat riggarna så att ljudet laggar konstigt. Men jag tror på dig. Mm. Och dessutom har du inte spelat där sen spelet släpptes också. Nej, det var ju ett tag sedan. Men vi får se hur det går. Nu försöker jag bjuda in dig här. Jag ska bara lista ut hur vi ska vara för stall. Antingen tar vi ett skrällteam och slår upp oss. Det kan ju vara roligt det också. Mm. Man vill ha lite bil att använda sig av ändå, känner jag. Alltså det finns vissa bilar som inte ens har extra boost. De är ju sämst. Ja, det går ju inte. Som Caterham och de här. Nej, det vill vi inte ha. Vi kan kanske kör Mercedes, tror jag. Ja. Jag tror de är toppade och komma 5-6 kanske. Något sånt. Det låter bra. Ja. Invite friend. Ja, för jag är ensam på listan här nu. Men det är inte den listan vi går nu. Nej. Så jag skulle i teorin kunna gå ur den här. Ja, den där kan gå ur. Accept game invite. Hoppas det sköts automatiskt. Ja, gjorde det. Ja, det trodde ni inte, ni som tittar, att man kunde köra co-op i ett bilspel, eller hur? Och det vi gör nu, det är ju vi kör för samma stall också. Ja. Nu tävlar inte bara mot varandra, utan vi kör med varandra. Varför har du ett coolare namn än mig? Rain Man, och jag är Sergio. Sergio. Det är väl audio name. Du måste välja någonting. Ska välja det? Drivers. Tar Pedro. Pedro. Så, det blir bra. Och sen Reddy, antar jag. Ja. Oj, det kommer gå så dåligt. Co-op Championship. Nej då. Det kommer att bli grymt. Det tog ändå ett tag, när man börjar spela det. Det tar ju en stund innan man får bra tider, för man måste ju lära sig banor och sånt. Ja. Känner jag i alla fall när jag spelar nya bilspel. Det är det som är så roligt med Formel 1, att det handlar inte om att förbättra sina tider med sekunder, utan det handlar om att förbättra sina tider med hundradelar. Exakt. Alla kör ju lika bra egentligen. Alltså på riktigt, tänker jag på nu. Alla kör ju riktigt bra. Det är inte det att någon ligger så 5 minuter för någon annan oftast. waiting. Så. Då är vi här. Så om du tittar till höger, då kan du se mig. Ja, i Petronas-bilen. Yes. Nu kan vi välja däck här också hos snubben som står till vänster. Mm. De här Prime-däcken, om du ser dem. Ja. De är lite hårdare. Mm. Så, men man har lite sämre däck, men de håller längre. Ja, det kan vara ganska bra. Option är väl snorbra grepp, fast de tar slut jättefort. Ja, de kan väl vara bra att sätta på i slutet kanske. Om vi har pitstopp och sånt. Nej, fast nu kör vi qualification. Aha, okej. Okay. Nej, men då kanske Prime är bättre, så man kan få liksom bara köra varv efter varv för bra tid. Nu kör vi till och med practice. Jaha, oj då. Ja, vi kan köra något practice varv. Ja, det tycker jag. Ska vi ta go to track med en gång? Ja, precis. Men nu går det inte på tid. Nej, bara för att lära sig banan lite. Ja. Vi har en timme på oss att lära oss banan. Vi kan droppa in någon. Det ska du inte säga, nu tunar ju alla ut i videon. Eller spola fram kanske. Nej då. Det är nu det gäller, det är race. Som du stannar om. Alltså jag har en sån himla konstig kameravinkel och jag vet inte hur jag byter den.
Det är RB för mig i alla fall. Och där. Oj gud. Så, nu har den kommit vilken jag vill ha. Och Race Lines är på för mig. Är inte det du vill köra med eller? Ja, men jag vet inte, inte hela kanske. Men det blir väl bra. Då lär man sig hur man ska ligga i banan också. Du kan trycka på start och så options. För så kanske det är lite osäkert just nu. Hur du med sig kör. Ja, jag fixar det sen i svalen. Precis. Alltså, det är verkligen svårt när ljudet är efter. I mina lurar, jag hoppas verkligen inte det är för de som tittar. Jag tror inte det. Men det där spelet är ju riktigt snyggt faktiskt. Ja, det ser grymt bra ut. Och följer man Formel 1-säsongen så är det ju skitkul att köra med banorna, för de ser verkligen exakt ut som i verkligheten. Ja, oj. Det var jag nästan av banan. Det blir bra tittarvärde. Men vad man ska säga. Ja, alltså jag har svårt att prata här nu. Jag är superkoncentrerad. Så fort jag öppnar munnen så kör jag av banan. Undrar hur mycket DHL har betalat för att få reklam till det i spelet. Man ska ju betalat en del, misstänker jag. Så man kan inte köra en meter utan man ser en jäkla DHL-skylt. What the hell? Jag blev avprejad. Jag tycker du är en pendant också. Sand. Min framving gick sönder. Just det, första varvet som du kör, det räknas inte på tid, utan det är bara som ett uppvärmningsvarv. Okej. Det är sen när du kör förbi mållinjen som kroppen börjar ticka. Good to know. Yes. Nu försökte samma person preja mig igen när jag körde om honom. Nu börjar det komma ut en hel del bilar på banan också. Precis. Det är så irriterande, för att ofta när man kör practice då alla bilar, de brukar chilla simma mycket. Ja. Man vill själv bara köra och få en bra tid, och de ligger och slösar, sitter och kollar på Facebook och mobilen samtidigt då. Mässa lite. Ja, ringer morsan och bara hör dem och vinka till kamerorna. Vilken bana kör vi på just nu? Australien är vi. Jag gillar den. Mm. Ganska mycket faktiskt. Jag tycker att det är en av de skönare banorna jag spelar. Jag tycker den den känns ganska mjuk, eller jag. That makes any sense. Känns väldigt mjuk. Så kanske vi ska förklara också att det finns lite extra kraft i de här bilarna som gör att man kan förfina sina... Många tror ju att det är science fiction, fast det är faktiskt så på riktigt också. Jag tror att för jag skrev en recension på det när det kom ut. Ja. Jag tror jag försökte vara extra tydlig med det, att det är faktiskt så på riktigt, för många trodde mig inte när jag sa det. Men det är ju riktigt coolt att de har lagt till man kan både fuck. Det är DRS och Curse. Ja. Curse, det är som en boost av vad är boosten av? Nitro. Jag fick grid penalty just nu. Det är bra. Var det 10 platser eller? Ja. Ja, jag sa ju det. Bilen är... Ja, jag måste nog åka in i pitten och få en ny vinge, tror jag. Det finns inget grepp i framvagnen annars. Och det är coolt också, för man känner verkligen det i bilen när något går sönder. Ja, ofta. Man känner direkt att man förlorar grepp. Ja. Och det är samma det första varvet, så har man ju oftast mindre grepp också innan däcken är varma. Ja. Och de har gjort det bra för att man känner det också.
när man har kört ett par varv så får man betydligt bättre grepp. Så kan man, oj, rakt ut i sandlådan. Nu är det lite tråkigt för nu ser ju bara tittarna hur illa jag kör. Ja, de kommer se sen när du... Jag missar pit. När du inte får nog bra tid på qualification, då får du spectata mig. Ja, precis. Men den här röda grejen, batterigrejen, det är curse. Ja. Och det ser man. Den laddas upp inför varje varv. Mm. Och då... Det är som en extra nitro boost. Ja. Och så har man det till vänster om batteriet. Det är så DRS. Trycker man på den knappen, då öppnas frontvingen. Nej, inte frontvingen. Bakvingen. Bakvingen. Och då får man som en extra push. Och i kvalificeringen, då får man använda den vart man vill. Men i racen, då har de bara speciella zoner där man får använda det. Mm. Och det... Om man leder får man inte använda det alls, va? Det är om man ligger en sekund bakom den bilen framför. Mm. Ja, just det. Ja. Och då det används endast för att köra om bort. Ja. Jag tror att jag känner retire from session nu. Vilken plats är du på? Just nu ligger jag fyra. Mm. Fast det är bara practice. Ja. Men ändå. Men ändå. Jag hade ju lite bättre plats där innan jag körde in i rumpan på motståndarna. Och nu vet jag varför allting laggade. Jag hade inte batteriet inne i min dator. Det kan ju vara bra. Ja. Åh nej, nu ligger jag på 15. Det här går riktigt illa alltså. Riktigt dåligt går det. Jaså? Jag kommer ju säkert inte ens kvala in till racet om jag fortsätter så här. Men det här är ju som sagt bara practice. Så nu skulle jag bara lära känna banan. Tack och inte, lov. Det är inte någon kvalificering än. Nej. Så du har tid. Men som sagt, man måste, för de som är intresserade av detta, så det handlar ju väldigt mycket om att lära sig banan, liksom sitta och nöta dem om och om igen tills man vet precis hur man kan köra varje bana. Ja, precis. Det är så bra också att man kan när man kör in i pitten, då ser man också i datorn som de sätter på bilen, då ser man hur bra man har kört i varje sektion av banan också. Så ja, man vet vilka delar som man måste förbättra. Så kan man försöka tänka hur man ska kunna ta en kurva lite bättre. Och det som är så kul när man kör en ny bana, att man får testa sig fram så här, högre och högre hastighet i kurvan. Ja. Så man hittar den perfekta. Exakt, och börja skala av liksom hundradelar från tiden. Ja, precis. Så. Hur många banor har du kört? Hur många banor? Ja, så alltså hur många... Lopp. Ja, lopp. I sammanlagt, någonsin, i det här spelet. Alltså, hur... Vilka eller nu? Ställen har du varit i? Jag har nog varit överallt, tror jag. Ja. Jag tror det kom upp och det stod att jag hade kört 137 tävlingar eller något sånt där. Ja. Det är inte dåligt. Nej, men som sagt, det får ju ett tag sen. Men alltså, jag blir så inne i det när jag väl kör det, men man tappar ju mycket med reflexer och sånt, tycker jag. Men man kör ju, du kör ju med ratt också, så det är betydligt svårare. Ja. Det är mer hardcore. Kanske. Jag vet inte. Det ser dock coolare ut i alla fall. Alltså det med ljudet laggar, det tar ju död på mina tider alltså.
Kan du inte försöka höja lite TV:n och försöka höra från den istället? Ja, jag får nog testa något sånt sen tror jag. När vi ska kvalificera oss. Ja. Kan du förklara också hur det går till kvalificeringen? Att ja. Man kör tre kvalificeringar. Först så kör man kvalificering 3. Då ska man komma på plats 17 eller bättre. Mm. Och de som kommer 17 eller bättre, de går till Q2. Då ska man komma 10 eller bättre. Och lyckas man med det, då kommer man till sista Q3. Och då gäller det bara att få så hög position som möjligt. Mm. Så att kommer man etta i tredje kvalificeringen, så är det inte säkert att man kommer att starta som etta. Eftersom nej, då nollställs. Då nollställs allting. Alla tider. Så man, då kan man helt plötsligt åka ut. Det är lite roligt. Ja, det är kul. Jag är väldigt fokuserad just nu. Är du inne i pitten eller? Jag droppade. Jaha. Jag kör bara klart ett varv till då. Yes. Jag känner mig rätt säker med bilen. Då kan jag sitta och försöka förklara hur allting går till också. Ja, jo, men det är bra för att det är ju faktiskt lite, inte jätteavancerat, men det är ju, om man inte är van med F1 och vet hur det funkar, så är det ju bra att få det förklarat för sig. Som sagt, det finns ju två stycken torra däck och två våta däck som man använder när det är blött. Och ifall det är torrt väder, då måste man köra både med prime och option däcken. Både de som håller längre och de som inte håller lika mycket. Mm. Så man måste köra med båda sorters däck. Så jag kan ju vara lite i början vara lite praktik också. Hur man lägger upp sin däcktaktik. Mm. Yes. Oh, jag tar ett varv till bara. Ja, gör det. Jag börjar känna bilen lite nu. Men har liksom att jag körde på dem i början där sabbat min placering totalt för den här träningen, eller? Nej, alltså det är för själva racet. Så ifall du kvalificerar in som 10, så kommer du börja som 20. För att du gjorde det där. Ja, men då är det ju, då är det skitsamma för mig. Nej, men om du kvalificerar in som 1, då kommer du börja 11. Ja, oh, fan. Det kommer jag ju säkert göra. Ja då. Men vad var det du gjorde egentligen? De kör om mig, sen la de sig precis framför mig när jag strax innan jag skulle bromsa, så var det så small det liksom bara. Ja. Det var ju rätt åt dem. Ja, fast det var jag som fick lida för det mest. Ja, men de fick ju se att man ska inte bråka med det. Nej. King of the track. Just det finns ju olika bränslenivåer också. Olika bränsleblandningar som man kan ändra när man vill i racen också. Ja, det är ju så kallade avancerade inställningar. Ja. Du ser ju om du att det uppåt på D-paden. Ändå om du har en D-pad. Jo. Då kommer ju upp så här fuel mix. Har man mix 3, då pressar man motorn lite mer, men det går åt mer bensin. Mm. Kör man mix 1, då får du
saktare, men då sparar man bensin. Så det kan ju också vara bra om man jagar någon och man känner att man har lite bensin över. Exakt, man kan... alltså det är mycket taktik, inte bara att ha den snabbaste sidan, utan och speciellt när man har pitstopp och grejer också, ska välja däck och om väderleken ändrar sig och så vidare. Så det är mycket att tänka på. Precis. Det kan ju också vara så att det är torrt i början av racet och så är det regnat, så man måste få båtdäck mot slutet av racet. Ja, precis. Det kan ju vara lite... att man chansar lite, att man, ifall det är så här två eller tre varv kvar, att man chansar för att inte ta på någon båtdäck. Då tjänar man i ett byte, men man kanske inte klarar alls. Det känns som min bromspedal laggar lite också. Jag vet inte varför. Har du bytt batteri? Nej, undrar om det kan bero på det. Ja. När jag trycker på bromsen händer inget, sen kommer liksom all bromsverkan ganska omgående, och då vill jag ju inte bromsa mer, då vill jag gasa, för då är jag redan igenom kurvan. Du borde testa. Ja, vi får se hur det går i. Nu gör jag så här. Quit session, va? Ja. Ja, jag vet inte om det är quit. Jag har sabbat allt nu. Jag tror jag kan bjuda in dig. Ja, nu är jag ute i menyn. Åh, gud. Men jag får bjuda in dig igen. Ja. Men då kan vi spola fram till kvalificeringen. Det är kanske lika bra att vi börjar om för att få lite runda penalty. Ja, precis. Och sen kan vi kvalificera oss. Ja, då hoppar vi bara över träningen. Och sen får vi försöka kvalificera oss innan det kommer ut för mycket folk på banan. Ja, annars kanske de bara åker och chillar, förstör för oss. Mm. Ja, de gör det, men det är i och för sig realistiskt, för man vill ju värma upp däck och så vidare. Network error. Okej. Okay. Jag fick det när du droppade. Du får göra en ny. Ja, jag gör det. Men ni som tittar behöver inte oroa er. Vi ska inte köra träningen. Vi ska hoppa direkt till kvalifikationen. Precis. Jag bjuder in dig nu. Snart. jag trodde att det var där. Men det var inte där. Jag bjuder in dig nu. Där kom den. Except. Yes. Får jag se någon Pedro här nu? Joining. Ja, co-op save-filen kan man skriva över, va? Ja. Oh. Ja. Pedro. Hey. Yes. Nu kommer du inte ha den där penalty som ser ut. Nej. Vad skönt. Jag vet inte hur stort intresset är, eller hur många som följer Formel 1 på Power Gamer. Javier gör det i alla fall. Chave. Mm. Han är från Mexico. Xavier. Han har varit med i Mad Men, höll jag på att säga, men Mad Men. X-Men menar jag. I X-Men, ja. Xavier. waiting for. Han har varit med i Mad Men. Quit session. Så retire from session. Ja, just det, retire. Vart gör jag det då? Och stopp. Jaha. Är du säker på det nu då? Jo. Vi kom sist. Jo. Men du säger tiderna. Mm.
Vi körde så fort så det inte ens blev en enda hundradel. Ljusfasthet. Yes. Så, nu får vi tagga till lite. Jag är taggad. Jag är superfokuserad. Jag vet inte vad vi har för inställningar dock. Åh nej, har det ändrat sig nu? Jag tror det. Åh nej. Kommer bilen bete sig annorlunda då? Jo, men jag kan... Om jag bjuder in dig till den här igen, då kommer vi starta direkt lokaliseringen. Vi kan ju bara klippa bort det. Det är snyggt. Men, nej men det... vi testar en gång. Jag tror att vi har på ultralätt nu. Kolla om det går bättre då. All complete, we're ready. Ja, det är så här. Jag bjuder in dig igen. Okej. Yes, vi får fortsätta tagga lite. Men då kan jag quitta den här sessionen. Blir inte du kickad? Nej, det står lost network fast bilen fortsätter åka. Snyggt. Ja, här klipper vi inte. Det här får ni titta på. Invite friend. Nu. Nu ska vi kolla game settings här. Mm. Men ha samma som förut som man... Ja. Eftersom jag är så dålig så måste jag ha på lättare. Vi hade på det lättaste. Ja. Just det, du kör ju en massa assister och grejer. Ja, visst. Jag kör utan. Men jag funderar på, det finns ju något som heter break assist. Det kan vara det som gjorde att bromspedalen laggade lite kanske. För då bromsar väl den åt en lite i kurvorna. Alltså, ja, det är ju... Eller är det i detta spelet? Om du lär dig köra utan break assist så... Spår man mycket tid. Jo. Ja, jag pillar inte det nu för det blir tråkigt för tittarna kanske när jag ska skinna och klia mig i huvudet och ändra alla inställningar. Men... Och så, ja. Vi får se hur detta går. Jag tror på dig ändå. Ja, tror inte så mycket på mig själv för tillfället efter den här kollisionen där. Sänkte mitt självförtroende totalt. Men nu är det kvalifikationen. Q1 står det på skärmen. Yes, nu är det kvalificeringen. Och då har vi 20 minuter på oss. Ja. Men vi behöver inte köra alla 20 minuter. Ja, man kör tills man har fått en bra tid. Sen kör man retire from session. Mm. Då simuleras resten. Precis. Men, men då... nu typ, man har, du trycker på option. Man har 4 stycken option deck. Så ifall du kör slut på ett par, så ja, du ska se till att vi i alla fall har ett par som är helt till racet. Men det är frågan om man skulle köra på option decken direkt nu. Ja. Och ska du göra det eller? Jo. Och innan du kör ut. Ja. Tryck på datorn. Vänta lite. 1,7 varv står det på alla däck. Men jag kan välja vilket som helst här. 100%, 100%. Ja, det spelar ingen roll. Men innan du går ut. Ja. Tryck på datorn. Ja. Och så går du längst till höger. Det är så car setup. Där, ja. Och så går du till engine. Ja. Och så ändrar du så att du har fuel typ 8 varv. Annars så kommer din bränsle ta slut direkt. Ja, jag ser. Så. Yes. Sen kan du köra go to track. Okej. Nu ska jag försöka ta det lite lugnt första varvet innan däcken blir varma. Jag har svårt att göra det. Så åker alltid av banan och sabbar frontvingen. Mm.
Är det du som åker framför mig eller? Nej. Ja. Jo. Man måste vara försiktig och inte köra utanför linjen här heller. Nej. Det kanske har pit assist. Det är det säkert, för jag kan inte röra ratten där. Okej. Okay. Ah. Ja, börjar bra. Är det du som med ett rökmål där framme? Ja. Nu det här är ju inte på tid första varvet, så nu försöker man bara få upp tempen lite. Direkt. Kanske kör lite för att värma upp däcket. Exakt. Bromsa lite hårdare och precis. Och det man ska försöka tänka på också, med att man har in DRS för att öppna bakvingen, ska man helst inte svänga så mycket, för att man förlorar jättemycket grepp i bak. Ja. Ja. Sant. Man ska ju försöka utnyttja det på raksträckor om man vet med sig att det kommer en lång. Som här är det bra. Och ett tips också till när du kommer på upploppet nu, sätt på mix 3 på bränslet, för då kommer du köra lite fortare. Det är bra nu också när vi tankade lite extra. Ja, mix 2 tror jag hade nu. Jag kollar bara. Det som är bra också att man får fortare varvtid också när man har mindre bränsle i bilen. Så ja, det är också allting har en betydelse. Det är massa parametrar att ta hänsyn till. Så nu kör vi mix 3. Så lycka till. Tack. Försök att inte dundra in i mig bara. Jag ska försöka, men jag kan inte garantera något. Bara så du vet det. Du får inte bli arg på mig ifall jag råkar göra det. Ja. Jag måste bara köra bättre än dig. Jag är ju utanför curbsen. På fel håll. Och här kommer första mellantiden. Så ifall vi får en tid nu som vi känner oss nöjda med, då kan vi ju köra quit session. Ja, precis. Och kör man single player, då kan man snabbspola där istället för att direkt quitta. Så att man kan spola 5 sekunder, ja, eller 5 minuter. Och då ser man ju även om någon annan får bättre tid än dig. Ja, precis. Som nu när man kör online, man måste ju chansa om man ska quitta. Ja, precis. Annars kan man ju köra så att det är 5 minuter kvar i offline när man kör själv. Mm. Om någon förstår vad jag menade där. Vi ser första varvet. Vi fick för tid. Jag kommer 3. 1:33. 8. Ja. Vad fick du för tid? Jag vet inte, det står inte än. Uppe till höger borde stå. Ja, 1:37. Okej. Vad hade du? 1:33. Det är mycket jag ska fila bort. Fast jag var ju av banan lite, kan vara därför. Ja. Och var ju nästan nu när jag sa det också. Fan! Mm. Man ser ju också vid varje mellantid, finns tre på varje bana. Då ser man ju hur mycket man är efter. Mm, jo, precis. Och sen är väl de är väl färgkodade också, va? Så man ser om det går bättre eller sämre. Grön, då går det bättre. Röd, sämre. Då är det lila, så då vad är, man vad är, vad är guld då? Guld och guld kanske är grön. Jag menar, jag är färgblind. Så jag brukar inte bry mig om det där. jag kör som bara. Jag hoppas på det bästa. Jag får försöka memorera tiden istället för färgerna. Ja. Allihop. Precis. Åh.
Oh, kom igen. Kom igen. Nej. Jag förbättrade min tid. Gjorde du det? Jo, men jag kom en sekund. Ja, det gjorde jag också. 16:e plats. Ja. Du är på 4:e, ser jag. Yes. Fan också. Dåligt det går. Men vi har många varv kvar. Oh. Alltså jag är alltid snabbast på första mellantiden, men sen andra kör jag ingen bra. Nej, det är några partier som jag känner också jag behöver lära mig lite bättre. Och så är det också när man hamnar bakom någon som är superseg också. Ja, precis. Förlorar man i tider. Och just nu är jag snabbast. Snabbast på banan. Den medan tiden. Nice. Jag var nere på hamnen i gruset. Den sista kurvan är jättedålig på. Den är snäva. Ja. Eller den långa innan upploppet. Den snäva. Nu kommer ploppa upp. Alldeles strax. Yes, fastest lap. Ah, det går så dåligt nu så det är ju pinsamt. Jag kommer modifiera tiderna i Photoshop sen innan vi lägger ut den här videon på Power Gamer. Och som jag tycker är coolt också att ifall man har, när man har fixat det från tidigare spel, att när man har varit ute i sanden eller i gräset så däcken tar upp jättemycket skit. Ja. Så innan man har lyckats köra bort det så har man jättedålig kupp. Mm. Beroende på hur länge man var ute också. Det är lite coolt att då får man försöka tänka på att man måste köra lite saktare i början när man har varit ute i gräsmattan. Och så. Ja, precis. Det känns som att i förra spelet då var det bara att köra på som vanligt. Efter man har varit ute och härjat i sandlådan. Ja. För att be om ursäkt, jag är fåordig nu, men jag är väldigt fokuserad för det går väldigt dåligt. Jag tror jag åker in till pitten. Jag blev tillsagd att göra det om 2 varv. Ja. Jag ska kika hur det ser ut med tiden. För dig. Vi ser. Någonting som är så segt också är att när man väl åker in till pitten, då oavsett om det är 10 minuter eller om det är 2 minuter kvar, så chillar de jättemycket, de depåkillarna. De kör in jättefint och så rullar de in i garaget och sätter dem på färddatorn, även om man bara vill ut igen och försöka hinna det sista. Ja, precis. De har inte bråttom. Nej, de bara, nu tar vi lite lugnt och så kollar vi på datorn och om det hänt någonting på Facebook. Nu ska vi se här. Det ligger 20:e plats. Ja. Jag vet. Du behöver 600 delar snabbare. Ja, jag försöker. Jag kan nog bara köra ett varv till, annars för bensinstopp. Ja. Du är mycket snabbare än Petro som ligger 17:e plats på andra sektorn. Ja. Ganska seg första sektorn.
är första du förlorar mest på, tror jag. Så 8 minuter kvar. Innan bensin då slut, eller? Nej, innan den här kvalificeringen är slut. Ja, jag vinglar hela banan. Ja, jag måste... Du får in och tanka bilen och sätta på nya däck. Ja, jag vet. Min bensinlampa blinkar och jag kan inte köra fort alls. Börjar bensinen ta slut? Ja. Jag var så irriterad en gång. Ja. Jag låg tvåa i racet, tror jag. Mm. Oj. Jag låg tvåa. Och det var sista varvet. Och det var kanske 30 sekunder kvar innan jag var i mål. Jag hade kommit tvåa. Och så fick jag slut bensin, så hela bilen började hacka. Ja. Så det slutade med 10 bilar körde om, men jag fick inte ens poäng. Det är så störigt. Fast min... ja. Nu när det är kval så spars väl den bästa tiden, va? Man hade. Jo. Ja. Ja. Så just nu så ligger du på 20:e plats. Ja. Det är ganska dåligt då. Hur mycket har du kvar till pitstoppen? Ja, jag är på den där långa raksträckan på, som är typ kanske mitt emot den första raksträckan, jag vet inte. En liten söndagstur här ute och kör lite. Reta de andra förarna. Ja, men det är bra, du får mycket, mycket tv-tid. Ja, precis. Tänka så. Ja. Men nu kan man ta... Åh, jävlar, nu krockar jag nästan. Nu kan man... den pennan. Nu kan man fokusera på hur detaljerat spelet är. Om man tittar på styrleden och bromsströmmen och allt det där på bilen. Ja. Nu körde jag lite i gräs och då blev däcket smutsigt. Alltså, det är ju jättesnyggt, verkligen. Ja, lite. Kan inte påpeka det nog mycket. Exakt. Och något som de har gjort bra också är att, alltså, har man, beroende på hur mycket fart man har i sväng, alltså hur mycket man får mer fart om man tar ut svängen och kommer ut med fart än om man försöker ta dem jätteskarpt. Ja, precis. Så är det ju. Nej, det är ju inget bra. Nu kommer de att rulla in det jätteförsiktigt. Mm. Jag känner mig lite skamsen nu. Så, nu lyfter de upp bilen. Och så tar de fram datorn där. Nej, men titta, två nya händelser på Facebook där. Och så nya mejl. Vad gör vi nu då? Men sedan morsan har skrivit en rolig bild. Tryck en rolig bild också. Jag tittar på dig där borta. Tryck på tires och så väljer du nytt option deck. Det är 91% kvar, tror jag. Eller 81, jag ser inte. Ja, en som är 100%. Och sen kör du ut direkt. För du måste skynda dig. Hur lång tid är det kvar då? 4,5 minut. Ja, men då hinner jag två varv kanske. Ja, tänk på att första varvet räknas in. Nej, då satsar jag allt på andra varvet istället. Kör lugnt nu. Se verkligen till att... Jag körde retire from session nu. Då kan jag spectate dig. Ja. Åh! Ännu mer press när de tittar på mig! Och ifall tiden tar slut, då får du köra klart det varv som du håller på med. Ja, man får det. Ja. Jag har aldrig kört så länge så att tiden har tagit slut. Den där kurvan tog du fint. Ja, den här blir ju sämre nu. Varför du sa det säkert. peppar tar inte det. Den här kurvan kan du ha ganska hög fart i. Ja.
försöka guida dig. Åh. Vadå? Folk framför. Sitter lite gräs på däck. Den här kurvan tror jag dåligt för att det var en bil där. Ja. Bara så alla som tittar vet det. En anledningen. Ja. Det är så bra också att alla skyltar som man ser i sidan av vägen också, den finns ju där på riktigt också. Ja, jo. Alltså, så det är inte bara så att DHL har pumpat in en massa reklam för att få vara med i spelet, utan nej, det är ju att pumpat in en massa reklam i själva formuletten för att reklam där. Ja. Så de är ju väldigt nära verkligheten på många sätt. Åh, satan också. Nu sabbar han mitt varv lite där. Glock, motherfucker. Var ligger den? 23. Ja, hon är sämst. Därför han kör så jävla långsamt. Jävla sopa. Kör du med Mix 3? Nej, nu valde jag 2. Ja, jag kan ju inte fixa detta när jag kör. Jag försöker. Ta det på en raksträck istället. Så. Nu är det Mix 3 tror jag. Satan vad jag vinglade där. Ja. Ja, du kommer ha ett varv och hinner jag till, tror du? Ja. Jag ska försöka satsa allt det varvet. Det är sista varvet. Så länge inte Glock sabbar så kommer du klara det. Ja, det är det om han lägger sig pissigt till det. Så kolla hur mycket du behöver så att det går. Det är bara 1,5 sekund. Det fixar du. 1:34.9 behöver du slå. Nu är ju han där framme igen. Jag kommer bränna in i honom. Bränn förbi honom istället. Åh. Kör på. Jag skyller allt på Glock. Det är alltid hans fel. Oh, nu sa du förbi honom. Va? Jag var lite på honom. Blod från tvingen, eller? Ja. Hela? Stora delar utav den. Det såg väldigt rött ut på den där bilden som kommer upp snabbt när man har krockat. Ja. Fast jag tror bara jag touchade honom. För att jag spann inte ut eller något sånt. Fick du någon penalty eller något? Nej, jag tror inte det. Jag tror du klarar det. Du kanske klarar det här. Alltså, nu känner man ju dock att bilen är lite annorlunda. Det känner man nästan direkt när man klipper vingen. Ja. Det är inte roligt att köra utan vingen. Nej, jag tror den överstyr så att man glider ut längre i kurvorna. Ja. Det finns ju ingen downforce där. Jag tror du förbättrar din tid men att du inte klarar det. Nej. Det är synd. Fuck. Men inte allra sist i alla fall. Jag är 21. Jag kvalade in som etta där. Nice. Fast vi är samma team. Yes, precis. Det är det som man får tänka också. Ja. Och på racet så kommer det gå mycket saktare också. Ja. Eftersom då är det en massa bilar i vägen. Mm. Folk chansar inte lika mycket. Nej. Ska vi se hur lång tid vi uppe är på videon. 49 minuter. Ja.
Sitter och tittar på din Skype-bild och ser så snygg. Men nu får bara du kvala då. Yes. Eller jag går 17 till. Ja. Och vart är du? Nej, just det. Jag fick inte vara med på grund av Glock. Ja. Men nu kan du spectata mig. Ja. Blir det per automatik eller måste jag välja någonting? Du måste trycka på A, tror jag. Okej. Qualifying. Men kan jag bara trycka på dig då? Jag tror bara att du måste bläddra sen. Ja. Men du kommer inte se mig förrän jag är ute och kör. Nej, just det. Men nu kunde jag välja det i alla fall. Men, ser du mig? Ja, nu är du på väg ut. Ja. Ah, exakt fel kommer vinkel så. Jag försöker koncentrera mig. Oj. Jag tror jag bytte kameravinklar när jag trycker på ratten. Kan jag ändra kameravinkel? Du kan ändra. Det är inte så att det ändras för mig utan det ändras bara för dig. Ja, men hur gör jag? Jag tror du trycker på RB kanske. Åh nej. Eller ja. Ja. Ta den här. Ja, hur många det finns. Vi kan ta framifrån vyn. Vinka till publiken. Hallå. Nej, vi tar den vyn bakifrån. Oj. Det rök om däcken där. Bromsa lite hårt. Lite långt ut kanske. Jag tror att jag är break assist på misstänkte vi. Eller du såg det, va? Ja. Det gör ju att jag inte kan bromsa lika sent. Utan det börjar ju toucha bromsarna automatiskt. Visst. Som man känner när man ska börja bromsa. Och fast jag tänker ju inte på att det är på. Så att jag bromsar ju som jag skulle bromsa med pedalerna. Och då har jag för mycket broms på när jag ska ut i kurvan. Du kanske får testa nästa gång du kör ett slagen. Mm. Nu åker jag in på mitt första varv. Fast, ja. Så, nu är jag klar. Nu får vi hålla tummarna allihop. Brukar du använda Curse ofta? Boosten? Ja. Ja, inför målsträckan brukar jag dra i det som fan när man ska försöka ta sin bättre tid. Jag brukar använda det efter varje kurva för att få som en boost i varje kurva. Ja, det är ju bra också. Det ska jag tänka på under racet, om det går, om det är så mycket trafik. Om man bara touchar den lite grann. Ja. Som du ser på mätaren här i varvet. Och det ska väl ändå generera typ 20-40 hästkrafter extra. Ja, det är något sånt. Tror jag. Inte mycket, men bara den lilla extra touchen så. Precis. Så här ser det ut när man kör helt utan assister. Då ryker det väldigt mycket. Precis. Kör snabbare tid nu än än min första kvalitetsregnstid. Det ser bra ut so far. Den här är den så dålig på. Den ska man nog ta ganska snäv, tror jag. Nästan med mycket rattutslag. Jag tror det. Liksom bromsa sig igenom den mer än att gasa sig ur den. Eller? Precis. Kan du köra någon snabbare än mig? Du skulle ha använt Curse där. Kanske du hade... Jag kan påminna dig nästa gång. Jag hade använt lite för mycket under racet, så jag hade ingenting till upploppet. Nej. Ja, det. Det finns ju på efter varje varv också, kan vi säga. Ja, precis. Jag vet inte hur de sköter det där. Nej, jag vet inte om det är någon sån här datalänk till ledningen eller domarna där som... Alltså per automatik, men jag menar att det sitter någonting i bilarna som känner av när de passerar. Ja, det måste vara något sånt. Jag tror inte att... För de sitter och räknar sekunderna. Nej, precis, det gör de inte. Det är ju automatiskt. Ja.
Exakt. Jag kommer ihåg när de införde det på riktiga Formel 1. Det var ju för att de ville att det skulle hända mer, för det hade varit några tråkiga säsonger när det är liksom där du startar slutar du liksom. Mm. På den placeringen ofta. Det är säsongen som Ayrton Senna dog. Var det? Nej, alltså jag vet inte då. Nej. Utan, det var väl ganska nyss tror jag. Det var ganska nyss. 90-talet tror jag. Ja, ja Senna ja, men jag tänkte på Curse och DRS ja. Kom väl för 4 år sedan eller något sånt där, 3 kanske. Ja. Nej, när jag femma. Också fyllde. Ja. Det var hårdare competition här. Ja. Nu är alla taggade till tänderna. Precis. Det ska säga. Då, alltså då när säsongen då Senna dog. Det var ju då de ändrade i bilarna. De hade tidigare haft så att bilen skulle vara mer lätt manövrerad. Mm. Men de tyckte att det var lite fuskigt, det var lite kraschar, det var tråkigt att titta på. Så då gjorde de så att bilen var så skitsvår att hantera. Det är ganska idiotiskt. Ja, och då helt plötsligt så dog 2 personer under samma helg. Och nu för tiden får man väl inte köra utan traction och, eller stabilitetskontroll eller vad det heter? Jag tror inte det. Jag har testat att stänga av det i... i spelet, det är jättejobbigt. Mm. Det blir svårt då. Ja. Väldigt svårt. Då vet man ju, förrän som den 90-talet kändes. Mm. Och om vi går tillbaka tidigare ändå till Formel 1 då åkte de liksom på rallysladd i kurven och sånt, när man har kollat gamla klipp. Skitsnyggt. Vi ser, jag hittade ett fynd. Öppna DRS och bränn på kurs. Kom igen. Kör. Wow. Etta. Bra. Nu har jag inget bränsle kvar. Så tror jag retirar. Hoppas att det är topp 10. Yes. Ser vi att det är sista kvalificeringen. Mm. Det som är lite spännande nu, som jag inte vet om jag har sagt, är att alla som kvalar topp 10, de måste starta på de däcken som de kvalificerar sig på. På sista kvalet? Ja. Mm. Det är inte så från 11 och neråt. De får välja vilka däck som helst. Som mig. Jo, så att ifall jag kör jättemånga varv nu, då blir mina däck dåliga. Men jag måste fortfarande ha. Speciellt om du kör på de bra däcken. Ja, så att... nu kommer jag bara bränna ett varv och hoppas att det blir snabbt. Mm. För att ha nog mycket däck kvar till racet. Vilka däck ska du köra på nu då? Jag ska köra på de mjuka däcken. Option. Mm. Mm. Snabbare. Jag har fått för mig att man får grepp fortare i dem också. De blir varmare snabbare på något sätt. Ja. Och nu när jag ska köra så lite, då går jag in i fuel och så väljer jag så att jag bara har för 3 laps. Ja. Eftersom jag bara ska köra ett varv. Då blir bilen lättare och går fortare. Yes. Det är ju nästan som en instruktionsvideo för nytillkomna i sporten. Precis. Det ska bli riktigt roligt att se nästa version utav F1 faktiskt. Verkligen. Undrar om det blir till nästa generations konsoler. Tänk hur det ska se ut. Är det sjukt? Ja. Nu kan du kika på mig. Ja. Nu kikar jag på Vettel av någon konstig anledning. Varför gör jag det? Jag tror du kan bläddra. Hur bläddrar jag? Gul knapp? Blå knapp? Nej, höger och vänster. Webber. Button. Jag är bakom button. Hamilton. Alonso. Där. Jag hittade ett fynd i en second hand butik här. Jag hittade Formel 1 var det Formel 1 1996 eller 97 eller något sånt där till PlayStation för 10 kronor. Oh, har du spelat det? Jag köpte det.
Nej, jag har bara smått så att det... Det går ju inte riktigt jämföra rent grafiskt. Nej, det är ju så sjukt bra för... ifall man får punka så försvinner bara däcket. Däcket bara ploppar bort. Och man kan inte få penalties heller, så man kan gena jättemycket i kurvorna och sånt. Ja, det är också något, jag vet inte om jag nämnt det eller om du nämnde det när jag var så fokuserad för det när jag körde, men du får inte vara ute med mer än, vad är det, 2 däck va? Ja, precis. För då får du penalty om du har 3:e däck utanför banan. Exakt. Och det hänger ju också ihop med det att du måste verkligen lära dig banorna, för att det är inte alltid man gör det med vilje, men du får ju penalty ändå. Ja. Det är som jättejobbigt, man måste veta hur man ska ta kurvan annars när man kör. Mm. Om man bara tvekar lite. Ja, alltså det, man får inte tveka en halv sekund. Man måste, det är, man får köra på reflex. Ja. Egentligen. Och mina reflexer är inte så bra. Men det är så, när jag när jag kommer till en ny bana, jag brukar alltid köra hela practice för att få in varje kurva. Ja, ja, men det gjorde jag också när spelet var nytt. Ja. Ja, det brukar jag göra på de flesta bilspel som är upplagda på det sättet. Då blir ju racen roligare också, för då kan man fokusera på annat än att liksom försöka sitta och komma ihåg banan. Precis. Om man bara, att man vet exakt hur banan ser ut. Ja. Att man inte tänker lika mycket. Nej. Och det var synd, för det såg ganska bra ut där. Ja. Jag hade väldigt bra tid. Mm. Nu blir mina däck dåliga också när jag kör ut i gräset. Ja, det såg ni säkert att det kom sådär skräp. Det förlorar jag säkert 5 sekunder på. Det är egentligen ingen idé att jag kör klart här, men ja. Nu är bara försöka få upp farten till nästa varv. För du kan köra ett varv till, va? Ja, jag kör ett varv. Testa. Nej, just det. Jag har ingen mer fuel. Jag tog slut. Nej. Ja, jag fick börja 10. Mm. Men. Då jobbar vi från det. Ja. 10:20. Nu är det race. Ooh, vad spännande. Hur många varv är detta då? Jag tror att det är 12 eller 15. Så det är åtminstone ett pitstopp då? Ja, det är ett pitstopp. Ja. Oj, oj, oj. Och Första 2 varven här brukar vara väldigt viktiga för att få en bra utgångspunkt. Ja, annars får man bara ligga och jaga. Ja. Till ingen nytta. Precis. Det är lite roligt också när man, när folk pitstoppar på olika varv också. Ja, det kastar ju om placeringarna. Det kan ju, man kan ju chansa att köra ett extra varv med sina varma däck. För att när de har bytt däck kommer de ut på kalla, då kommer inte det varvet lika snabbt. Så man ligger precis bakom en som åker in i pitten. Mm. Så kan man, ifall man har nog bra däck och de är varma, kan man hinna ett varv och komma ut för honom. Ja, precis. Typ. Kanske inte riktigt, men man kan. Ja. Vi ligger ju före då, så man hinner pitstoppa och komma ut innan han kommer ut. Ja, vilka däck ska man starta på då? Ja, jag måste välja option. Och se där, hos däckkillen. Ja. Till vänster. Prime har jag. Nej, option race start står det. Ja. Ska jag köra på dem kanske? Välja på det. Då får du välja vilket varv du ska pitta också. Ja, varv 6 är förmarkerat. Men lap 4 var det för mig. Jag tror jag pittade lap 5. Det är frågan om man inte vill avrunda med option-däcken istället och köra med prime-däcken först. Det kan du göra. Trycker man på option då. Ja, och så väljer jag prime. Och sen tar vi några som är 100%. Eller ska man ta några som är 90? Nej, just det, jag inte. Nej, nu kör du med alla som är 100. Och sen stannar jag på varv 9. Hur många varv håller option-däcken? 6 varv ungefär.
men då ska det funka. Ja. Precis. Jag tittar varv 5. Det är väldigt go to track. Ja. Ja. Så du börjar på de hårda däcken. Ja. Det är ingen idé att köra fort då i början, och jag kommer ju ligga så jävla långt bak, så kommer det vara en massa jävla crowds framför mig. Men sen nu kommer du få härja med option-däcken sen när du får på dem. Mm. Om jag inte kommer få så mycket penalty så de kastar ut mig från banan. Alltså det är lite svårt att kontrollera det när det är så himla tätt. Ja. Faktiskt. Okej. Okay. Och om man vill så kan man ju bara köra race också där. Ja. Det kan ju vara värt att nämna. Spelar inte vill köra bara kvalificering också. Jag brukar använda ganska mycket curse nu för att få en bra utgångspunkt. Ja, men du ligger så bra till också. Ja. Tog några placeringar. Jag har Vettel kaosar lite med varann. Bråkar lite. Vettel, han är crazy mans. Åh, folk flyger över curbsen framför mig. Man ska ju helst ligga lite med däcken på curbsen. Ja, åh. Fuck, de kraschar mig. Vad jag ligger sist. Framvingen är borta också. Måste pitta alltså. Ja. De körde på mig bakifrån, men de fick ju ingen penalty. Det är det som är lite dåligt i det här spelet. Alltså de körde på mig ganska hårt, så jag flög över hela banan rakt in i väggen. Att alltså de har gjort penalty-systemet så dumt i det här spelet. Att det är som bara användarna som kan få det. Inte AI-bilarna, oavsett om hur dumma de är. Nej, det verkar ju vara så. Åh, fuck. Jag kan ju inte köra utan vinge. Det går ju inte. Du får in och så tar du kör ikapp dem sen. Nej, jag flyger över hela banan alltså. Det är som att köra på is nästan. Ja, det var det racet det, kära tittare. Men nu kommer ni märka att pitcrewn är lite snabbare när det är tävling. Ja, precis. Förhoppningsvis. Hoppas jag inte. Jag ligger verkligen så jävla råbarkat sist, så det är pinsamt. Var du långt i pitstoppen eller? Nej, jag är det nu. Okej. Ligger du först nu eller? Jag är femma. 4,8 sekunder fram till fjärde. Det låter inte mycket, men det kan vara ganska mycket. Det är ganska mycket. Och så får tänka på att de saktas ju ändå ner av varandra. Ja. Det är så ganska fritt bakom. Nej, nu satte de ju på option-däcken för mig också. Ska men det är bra, då kan du köra. Jo, men det kommer vara noll grepp i dem sen. Jo, men du kan ju, du måste ändå byta en tillgång. Ja, man får göra så. Ja. Ja, för man måste byta på det planerade stoppet. Nej, det måste inte. Men det enda man måste är att ha både prime och option deck. Ja, okej, okay. Annars sen är det fritt fram. Ja. Så nu borde du köra typ till varv 8-9 någonting. Och så sätta på ett nytt par option deck. Mm. Så att du struntar helt i den där prime-däcken. Ja. Och det är väl den bästa strategin kanske. Ja. Jag känner direkt nu att de här däcken som jag hade på kvalificeringen börjar bli väldigt slitna. Mm. Alltså det är ju riktigt coolt att de har lyckats så väl med
Märkligen. Med känslan i bilarna så. Lite grymt. Alltså jag måste skylla lite på att mitt motorljud är laggigt också. Fan vad störigt det är nu. Vad tänker du? Varför var det så efter? Vad sa du? Varför var det så efter? Jag? Ljudet. Jag vet inte. Kanske har mitt ljud kanske sabbar allting för alla. Nej, jag vet inte. Alltså varför det, du hörde så konstigt? Det är väl att, för jag får ljudet via inspelningsenheten. Ja. Och då laggar det lite när den skickar det till datorn. Okej. Okay. 30 sekunder efter det, ja. Men du var 48 sekunder efter förut. Ja. Så kämpa på. Jag har 4,9 upp. Det är bra. Mm. Jag är fortsatt optimistisk. Ja, jag, men det måste man vara. Ja, jag ser ändå bilarna ibland vid kurvorna. Så jag har lite lukt på pallplatsen. Ja. Vem är det som leder? Kan du se det? Nej, inte det. Jag kan se att Vettel ligger 4 och Webber 5. Jag ska gissa att det är Alonso som leder. Mm, jag tyckte han, jag såg någonting om han nyss. Han ledde innan de stack iväg. Jag ska titta nästa varv. Lycka till. Kommer du någon närmare? Ja, vet inte just nu. Kikar vi nästa tid? Mm. 27. Det är bra. Du har där. Ditt mål är att inte komma sist. Ja, någon måste jag ju köra om alltså. Ja. Hamilton, han har snabbast svar. Ja, Alonso ligger rätt, vad säger jag nu? Ja. That bastard. Du. Man känner också hur mycket skillnad det gör om däcken är kalla eller varma också. Ja, då kan man ju satsa betydligt mycket mer i kurven också. Ja. Och man behöver inte hålla lika hårt på bromsen. Nej. Gap 10 står det nu. Gap 10? Du har fastän kört upp 20 sekunder. Mm. Ja, så bra. Vi börjar leda med banor också. Det gör faktiskt ganska mycket. Jo, faktiskt. Åh, nu ser jag en bil. Kommer väl köra in i honom igen. Vem är det? Är det Glocken? Pick, tror jag. Jag pittar nu. Hoppas du inte förlorar för många placeringar. Ja. Det som är svårt när ljudet är efter, det är att när man vill använda curse så lyssnar man ju lite på varvet också, så man kan boosta sig. Och det blir ju helt off då. Ja, faktiskt. När man inte hör det riktigt. 17:e plats nu. Omkör av Glock. Den jäveln, du måste åka om han. Jag vet. Han är våran nemesis i det här tävlingen. That bastard. Åh, oh, shit.
känns lite synd också att de inte lagt in några highlights i multiplayer. Jag tror de har ju singleplayer, men inte i... Ja, det ska det väl finnas. Tror inte de har det i multiplayer än. Jag får vi se. Det är lite kul att se omkörningar och sånt. Ja, precis. Och vad som har hänt liksom. Ja. Nu kör du om pick. Det är bra. Fast jag ska ju pitta sen också. Ah, ja, men det ska de också. Ja, det är sant. Långt upp till nästa. Ja, jag ser ingen tid på det just nu. Vi kommer. Som jag pittade mycket för alla andra. Så... jag kommer att köra om många nu. Mm. Förhoppningsvis. Men nu kör du på option-däcken. Nu kör jag på Primen. Ja. När jag är så nära på att köra förbi Glock. Ja, ta honom. Jag håller tummarna. Nu är jag DRS-avstånd också. Jäklar. Yes. Där tog jag Glock. Bra. Nu blir varma däcken också. Så nu ligger jag 12, va? 11. Så, jag har ju mina mjuka, eller de bra däcken på. Ja. Jag kan inte ens tänka klart nu, jag är så fokuserad. Och man känner det, jag börjar få riktigt bra fart nu när de har bra varma. Bra temp. Sen när du kör in i pitten, då får du se till att trycka höger på D-paden, för då får du välja däck. Då väljer du option igen. Mm, ja, det skulle ju behövas. När du väl åker in där vi åter. Åh, nu var det nära på att krocka med Kovalainen. Var ligger du? 23. Mm. Jag ska fan om han nu var utanför banan också. Helvete. Jag hoppas när tiden håller sig. Väldigt bra tid just nu. Och det är jättemånga som pittar också. Det är bra. Ja. Så ja. Lilla tid. Alltså jag kör som en jävla maniac alltså. Om du blir omkörd, nu ligger jag sist igen. Nej, jag ligger näst sist. Nej, nu ligger jag sist. Jag vet inte. Jag tror att det är däcken som börjar bli lite sladdriga. Ja. Åk och byt däck. Ja, får göra det. Jag glider bara i kronorna. Jävlar. Jag pittar mig en gång. Det är lika bra. Så väljer du däck också. Frågan är om du vill ha optionen om du drar på den. Det är 8 varv kvar. Jag tror inte de pallar så långt. Det är bara 27 varv nu. Ja. Kanske bättre att dra de andra. Ja, testa det. Vad trycker jag på? Du, höger på D-paden och så höger igen. Nej, nu är det för sent. Får vi se vad de sätter på. Nu råkar jag välja neutral någonting. Jag vet inte vad det var. Neutral? Jag tror du valde brakes. Undrar vad det var jag valde. Är de gula eller vita? Nu är de gula, så det är ju... Det är de mjuka. Ja. Ja. Spännande. Nu kommer det gå bra i 5 varv och så kommer det gå jättedåligt resten. De kan ju hålla längre för man kör försiktigt. Alltså Ja, det jag tänkte. Inte ute för mycket på banan och inte... Ja. Nu var jag utanför banan för jag pratar. Alltså jag kan verkligen inte spela tv-spel och prata samtidigt. Det går inte. Räkmacka. Jag sladdade. Sladdade av? Eller bara sladdade? Jag sladdade av. Aj. Så nu är jag 6. Kanske vi ses snart.
Vi jagade flera stycken och så har jag Webber framför mig och han är snabb som en räkmacka. Mm. Han bara 26 sekunder till framförande bil. Åh, helvete. Är det pick eller? Nej, det är kolagnen. Nej, jag kör så jävla dåligt. 26 sekunder till Kova. Ja. Eller Räkonen är det kanske förresten. Va, han låg väl bra till nyss. Han har säkert kört av då. Ja. Surt. Han är ute tror jag. Han är grå. Eller? Grå. Nej, det var inget förresten. Vad menar du nu? Pluppen bredvid namnet var grå, men det är det på alla utom mig. Jag tror det ska vara grå. Ja. Oj, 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 vad dåligt det kör det där. Det ser jag ju sladdade. Jag tycker jag glädjer dig att du inte kör lika dåligt som jag. Nej, jag är Webber. Jag ska ta min 50 plats. Jag ska ta min 22 plats. Jag måste köra om pick, känner jag. Vad är det? Gör det. Nu har det distraherat på morsan ropa sen jag är nio. Mycket tid på. Och jag vet inte om det verkligen syns hur svårt det här spelet är att köra. Nej, jag tror det ser lättare ut. Alla sitter och klagar bara, vad fan gör ni? Eller vad fan gör du, Daniel Gren? Sitter och säger nu. Det är som att man har verkligen full kontroll över bilen. Mm. Det är som att gör man ett misstag, då är man borta. Ja, så är det ju. Även bara ett litet misstag. Som det är jätteviktigt att ha full koncentration hela tiden. Mm. Och det har ju uppenbarligen jag svårt med när man pratar samtidigt. Och delay på ljudet. Ja. Alltså det låter som jag verkligen skyller på allting. Jag är faktiskt lite bättre på det än vad det ser ut att vara just nu. Mm. Nu laggar det till för mig. Så. Mycket eller? Nej, bara lite så här frysning. Så försvann det. Ganska omgående. Så var det för mig när jag hamnade 10 sekunder bakom dig plötsligt. Ja. Det får vi ta med som extra material. Nu börjar jag känna att bilen börjar glida lite fram igen. Så jag tror jag får ha lite mindre gas i kurvorna nu. Du har 4 varv kvar. Ja. De kan hålla. Ja, de borde hålla. Fast jag vet inte om jag kan ta någon mer placering. Hur långt är du upp? Jag vet inte. Jag ligger på 22 plats nu, så jag plockar 2 placeringar. Det är inte fyskram i alla fall. Nej, kunde ju varit bättre. Ligger 9 just nu. Jag har 2 sekunder upp till Marta. Nu kommer Reikon och kör om mig igen. Vad fan? You fucking bastard, I'm gonna kill your ass. Kill your ass. Flytta prejasan också. Bara för att han vet att han inte kan få penalty, men att jag kan det. Oj oj, nu flyger det. Jag höll på att säga kroppsdelar här. Vi har bildelar. Jävlar vad han drar ifrån mig, även fast jag kör allt vad jag orkar. Mina däck är slut, jag känner det i ratten. Jag har ju såhär rumble i ratten också, inte bara force feedback utan rumble som man känner typ när det släpper sig när man svänger för mycket.
då blir ratten helt så här slappalös som på en riktig bil. När man får sladd typ. Jag tror jag var på Irganten. Och som de hade... lagg. De hade en racingstol. Ja. En riktig Formel 1-stol. Med såhär buttkicker och grejer. Ja, det blir coolt. Åh jävlar! Vad hände där? Vad hände där? Alltså att vi inte fick det där på film. Det är det sjukaste jag sett. Sjukaste jag sett. Vad hände? Beskriv det bildligt. Grosjean är borta i alla fall. Vad sa du? Grosjean är borta. Han blev tacklad bakifrån. Och det såg ut som att hela bilen pulveriserades. Vad är det? Alltså, det var så här... Så här, 8 bitars pixlar över hela skärmen. Jag bara körde igenom det. Jag såg inte vart det var så laddade hur mycket som helst. Godnatt. Vi ses ändå då. Du med. Så nu borde du få eventuellt en placering till. Pittar de nu eller? Jo. Två stycken pittade. Så det var två som gick sönder. Kanske jag skulle kunna klara en om jag inte kör så jävla illa. Det var riktigt galet faktiskt. Vi skulle övat en vecka innan vi spelade in den här videon. Nej. Det här skadar ju våran gamer cred. Nej, jag har banan igen. Alltså nu, däcken... Vi kan ju säga så här, ifall någon powergamer känner sig manad att anta utmaningen och spöa oss, så kan de ju gärna få försöka. Ja, det vore trevligt. I would like to see you try. Jag skulle ha sett... Jag har hört på... Jag tror fika rummet på jobbet tidigare i veckan. Glömt säga det till dig. En kvinna där som jobbar på Konsum. Hon sa att min son köpte sitt första spel helt själv idag. Han var typ 8 år. Vad är det för någonting då? Han köpte Farming Simulator 2013. Nej. Vad skönt du med mig. Otroligt hur populärt det spelet är. Jag fattar inte. Min framvinge är borta också, by the way. Jag tror att de ska hålla dig i 2 varv till, eller om du ska... Det är ingen idé att pitta. Nu kör jag för kungen på ställan. Du får bära eller brista. Var ligger du? 23. Ja, nu går det så jävla... Kast den här bilen. Glider med framvagnen över hela jävla banan så fort det svänger lite. Om du trycker på B så att det kommer upp en sån här ruta till höger, då ser du. Ja, dina däcken. B är ju curse för mig. Ja. Ja. Kanske du ska försöka trycka någonting då. Jag vågar inte trycka någonting. Alltså jag får nästan... Om jag kommer upp lite för högt på curbsen nu, alltså mer än så får jag sladd med bakändan. Du får ta lite lugnt. Hålla din 23 plats. Försvara den för allt jag har. För allt jag är värd. Precis. Det värsta är att man... Jag vet inte hur det hänger ihop med punkteringen och så vidare. Om det är helt slumpat eller om det blir om man har köpt mycket grus och så vidare att man kan få punktering. Ja, jag vet inte. Om du har något med det att göra. Jag tror att det oftast bara är ifall man kör in i väggen jättehårt eller något. Eller blir påkörd. Nu sa de förresten till mig i radion att det är lugnt bara du tar hem bilen igen. Ja, bra. Det är slösing. Nej, precis. Gå inte sönder mer, det kostar för mycket pengar. Ja. Eller bra. Shit vad jag glider. Det är inte riktigt som att köra på is. Men det är typ. Ja, ah, det är du här. Är det jag som ligger framför dig? Ja. Ska jag flytta jag på mig? Jag trodde det var massa. Nej, kör på. Jag kommer med ett helt gäng här.
Det är pinsamt att bli varvad. Ah! Oj. Var det du? Det kan ha varit jag. Ah! Penalty, nej. Du fick penalty för du körde på mig. Ja. Åh, dåligt. 10 sekunder. Nej, jag ser. Låt. Är det lugnt? Jag tappar ingen placering på det. Det är det viktiga. Min bil är så jävla beat up nu. Det är det också de sa i raden. Be careful, don't hit him when you drive. Ja. Och jämt när de säger sådana saker så gör man ju alltid det. Ja, det inte ska göra. Det hade ju varit bättre om de är tysta liksom. Faktiskt. Så. Nu är jag i mål. Ja. Ah. Jag är helt varmt. Jag blev 13 plats. Det är massa varningslampor och grejer som blinkar till höger. Vad är det för något? Oh, killen som är före dig, han har plus 10. Ah. Plus 10 sekunder. 23 plats. Ja. 10 placeringar ifrån varandra precis som när vi startade. Ja. Det är väl bra. Bra jobbat. Ja. Det är ett svårt spel, är det. Vi men, kanske ska ta och runda av. Men det är ju ett sjukt bra spel, så jag skulle rekommendera alla att köpa det. Ja, verkligen. Och det vann ju dessutom sin kategori i årets spel 2012. Yes. På pg.se. Nej, powergamer.se menar jag. Så att någon skriver fel om man råkar se den här videon på YouTube eller någonting. Powergamer.se. Tack för att ni har tittat på oss. Daniel Gren heter jag och Peter Wallsen hade vi med oss och körde den bättre bilen. Hej då.